men som jag sa innan så är det liksom att gå in med ganska lite förväntningar och det är ju, vi är ju bara så små spelare i det här och vi vill så gärna att ni ska vara med oss och vi hoppas på det, men man kan aldrig veta och det är bara sån genuin glädje att få se alla engagera sig på det här sättet, det är verkligen det och det känns helt absurt att nu är det liksom ett, det är som att sälja en lägenhet. Ta ni den, flugor och allt included. Men jullarmet gick två gånger ikväll. Åh, inte dåligt. Äntligen! Ja, bara därför känner lite tjo och tjo. Otroligt! Verkligen. Linnea, du tappade ju rösten mot slutet. Ett värdefullt verktyg, ju. Jag sysslar med radio. Det var rubriker, jag blev orolig, tänkte, nej men gud, vad ska hända? Hur gick tankarna då för dig? Nej men det var, jag tappar ganska sällan rösten, även om det såklart händer, och det var, finns ju ingen sämre timing. Så jag var jätteorolig att jag inte skulle kunna komma tillbaks, men jag vill verkligen, ja, jag vill också bara täcka. Tacka, kanske? Jag vill täcka och tacka, nej jag vill inte täcka dem, men de som liksom sköter om oss där inne. Alltså det är liksom, det är så stor produktion och hej och hå, men att det alltid finns någon som är så här, det här är lite ingefära och lite varmt och lite så. Alltså de är helt fantastiska. Så att, Sara och Sofia. Shout out till dem. Ja, underbara. För du fick ju tillbaka rösten. Och vi är så glada för det. Nej men att alltså, verkligen. Sofia, bästa. Ja. Bästa Sofia. Ja, bästa. Jag hör dig bästa. Ställ din fråga, Betta, ja, bästa. Du vill höra en fråga kanske. Jag vill höra just nu. Ja. Första året i buren för kära dig. Hur känns det? Det känns underbart. 10 av 10 om jag ska betygsätta. Vilket jobb du har gjort, Sofia. Nej men, otroligt. Alla tre. Alla tillsammans. Det har varit helt fantastiskt. Jag kanske har en dag kvar i mig. Två dagar. Lås in den. Lås in mig snälla. I guldfinkan kanske. Ja, guldfinkan. Ni har snackat mycket om att det har varit smutsigt och smuligt. Och Linnea, du har ju längtat efter att få ta ett kallt och krispigt andetag. Jag säger så här. S'il vous plaît, madame. Ta ett kallt och krispigt andetag. Oj, vad det kommer nu. Är ni med nu då? Ja, vi är med. Det är värt att poängtera att det här lukten kände vi verkligen inte på 6 dagar. Alltså det, vi har ju inte öppnat dörren ens och gluttat lite. Nej just det, ni har verkligen varit där inne. Jag har öppnat den här jävla luckan på framsidan. Jag har tagit så mycket parfym. Som att det skulle hjälpa. Hörni, det är underbart att ni står här. Jag har tittat så ofta. Oj. Ja, går bra. Det är för mycket frisk luft. Jag har tittat så ofta jag kunnat och det har varit en fröjd verkligen. Bland annat busringningsbussan. Nej men snälla rara, forever in my heart. Men en kväll, Oscar, så klev du in 4 gymnasiekillar in i buren. Ja. Nej men de hade motorsågat hjärtan och fågelhulkar.